Rakkaat äidit ja myös isät ja lapset ja mummot ja vaarit ja ihan kaikki, jotka tätä katsoo. Suomen ensimmäiset äidinpäivän juhlat pidettiin 7. päivä heinäkuuta vuonna 1918. Nä Finland var ett alldeles, alldeles nytt land. Och man kan i efterhand inte riktigt förstå hur viktiga mammorna var för uppbyggandet av Finland. För allting låg ju på deras axlar. Männena hade stupa eller var skadade av kriget. Och plötsligt så förväntades kvinnorna både gå ut i samhällslivet och förvärvsarbeta och samtidigt ta hand om familjerna. Och jag tror det var enormt mycket stora uppoffringar som fick göras. Ännu i min barndom på 70-talet så var moderskapet någonting heligt. En mor var någonting som man hade på en pelare och såg upp till att vörda och dyrka. Förtjänta mammor fick varje år komma till presidentens slott och ta emot en medalj. Och då var det alltid kvinnor som hade fött 18 barn, varav minst hälften hade dött i kriget. Och jag minns vårt hembiträde Lempi. Hon tittade på tv-sändningen och hon var så arg. Hon var så arg. Hon sa, medalj, de ska inte ha medalj, de ska ha kondomer, sa hon. Men inte heller Lempi var oberörd av moderskapets helighet. På radion så spelades oavbrutet en sång av Jari Huhtasalo som heter Äideistä parhainsa åt. Rakkaudesta vain äideistä parhainsa åt. Och Lempi, då grät hon så det skvätte och så tittade hon på mig och min bror och sa att varför kan ni inte vara lika underbara som Jari Huhtasalo? Vi hatar honom. Han blev småningom diakon i kyrkan sen. Man kanske skärpte sig, jag vet inte. Men både min mormor i Finland och min farmor i Finland var ju mödrar under Finlands uppbyggnad. Men det var mamma på väldigt olika sätt. Min mormor, hon var gjord av spetsar och parfym. Hon doftade alltid ett kölnischt wasser. Och hon hade varit i Petersburg innan revolutionen och gick på en skola där som hette Smolna, som var för borgerskapets döttrar. Och mormors stora ögonblick i livet, det var när hon fick niga för tsaritsan, för kejsarinnan. Återkom hon ofta gärna till. Men hur som helst, hon hade en beundrare i Petersburg och av honom fick hon ett diadem. Inget märkvärdigt, men det var ganska litet men oerhört gulligt. Och ännu i min barndom, han försvann sen också i stridslarmen under första världskriget, men diademet fick hon med sig till Helsingfors. Och i min barndom så hade hon det i ett grönt chatull och så väl säga grilliska bokstäver i guld på. Och ibland tog mormor fram det där diademet och så brukade hon putsa det med en liten bomullstrasa och så sa hon, ja, det är som vi brukar säga i Petersburg, carpe diadem. Det så. Men när det kom till det praktiska så var mormor inte så mycket att hänga i julgranen. När mamma fick sin första månatliga blödning så blev hon helt vetskrämd och sprang till mormor och sa att mamma, mamma, varför blöder jag? Och mormor tittade på henne och sa att kära barn, jag har absolut ingen aning. Så mamma blev i sin tur också mamma väldigt ung för att hon faktiskt inte riktigt fattade hur det gick till överhuvudtaget. Min farmor i Finland, hon kom från Äänekoski. Äänekoski, se on sellainen aika synkkä paikka. Siellä oli paperitehdas. Ne kaikki ihmiset oli ihan keltaisia ja se ei kyllä tuoksunut hyvälle. Min mamma läste en gång en bok som hette Kvinnor är från Venus och män är från Mars. Och så sa hon att ja, problemet i Finland är att kvinnor är från Venus men männen är från Äänekoski. Min farmor i Finland, hon ville bli lärarinna. Men det fick hon inte för sina föräldrar. Så hon uppoffrade sig och blev istället hemmafru. I en tid som behövde hemmafruar visserligen. Men hon uppoffrade sig inte på det där bra sättet, utan det var liksom en känsla av offerskap. Min farmor vigde sitt liv åt Hestia, som är husets och hemmets gudinna. Hon sylta och hon safta och hon virka och hon la in hyllpapper och hon skötte barnen och hon skötte kyrkans barntimmar och hon virka små ekorrar för basaren och hon hade sig. Och hon såg sig som ett offer och hon ville hämnas
Så var det faktiskt. Hon tyckte det var jättetråkigt. Hon ville hämnas. Det gjorde hon på oss med någonting som hette hamburgargädda. Hampurilaishauki. Det var farmors hämnd för att hon hade ett riktigt tråkigt liv. När hon gjorde hamburgargädda, då tog hon en död gädda. Den skulle vara jättedöd. Och sen kokade hon den allt vad hon kunde, utan att varken salta eller peppra. Så att det blev liksom, till sist var liksom en stor benhög, och så var det så här kött som var så här fluffigt och såg ut som någon slags tarmludd. Och så smakade det också. Och på söndagarna när vi satt och petade i det gedhelvetet, det var enda gången som vi såg vår farmor riktigt lycklig, för då led hela familjen samtidigt. Och det var någon slags kristen dygd, tyckte hon, i det här. Min farmor tyckte då inte om min mamma. För man kan vara mamma på så olika sätt, och där var de verkligen olika sätt. Min farmor sa alltid att ja, stackars er barn. Stackars er barn, för er mamma är ingen riktig kvinna. Nej, för hon gör ingen mat. Mm. Och det är sant. Om kriteriet för att vara en riktig kvinna är att man ska göra mat, så var min mamma en kar. Hon förstod inte varför det var hennes uppgift att göra någon mat. Hon sa alltid att om det var Guds mening att jag skulle stå i köket, så skulle han ha gjort mig till ett köksbord. Ibland när vi kom hem från skolan, så brukar vi fråga mamma att mamma, när är det middag? Då brukar hon titta på oss och säga, men kära barn, hur skulle jag veta det? Men om vi då så sura ut, så brukar hon ta oss i famnen, och så brukar hon sjunga en sång som gick så här: låt mig er i famnen vagga, er farmor en gammal hagga. Ja, man kan vara mamma på väldigt många olika sätt. Men mamma var ingen matmamma, men mamma var en väldigt glad mamma. Och glada mammor får faktiskt glada barn. Och det är det jag menar. Min mormor behövdes, och min farmor och hela hennes offerskap, de behövdes för att bygga Finland i den tiden. Men det kommer nya tider. Finland är idag ett väldigt stabilt land. Och vi som bor i Sverige med finländska rätter, vi bor också i ett väldigt stabilt land. Och därför tror jag att det är dags att plocka ner den där mamman från den där piedestalen. Och faktiskt inse att man kan vara mammor på väldigt många olika sätt. Jag är UNICEF-ambassadör också, och jag vet att det är två saker som krävs för att skapa en bra barndom. Alltså, barnen måste få veta att de är villkorslöst älskade, jätteviktigt. Och det andra är rutiner. Det vill säga att om barnen vet vad som gäller, det är inom de här ramarna som jag ska leva och utvecklas och liksom upptäcka världen, så skapar man trygghet och bra barndom, och då kan de yttre omständigheterna se väldigt, väldigt olika ut. Mutta minä haluan silti sanoa kaikille teille äidille, että kiitos kaikesta ja kaikille oikein hyvää äitien päivää, ja te kaikki tjenaatte mitalleja, kun te olette niin hyviä.